Vi ska börja laga lite brynt smörglass. Ja! Så att, här har vi lillpannan till att bryna smöret. Åh, vad söt! Om du skulle vara tvungen att välja en sak att äta eller dricka varje dag resten av ditt liv, skulle du välja glass, smör, kaffe eller champagne? Ska det nog bli... Här är glass. Mm. Här är förlåt, smör. Jaha. Nej. Jag vet inte. Men kom igen, ditt liv hänger på det här. Måste jag. Då tar vi kaffe. Ja! Oskar bryner 150 gram smör och nu bubblar det. Ja, nu börjar det hända här. Det börjar mörkna. Och här gäller inga decilitermått utan Oskar väger allt. 200 gram mjölk, 200 gram grädde och 2/3 urskrapad vaniljstång värms upp innan det brynta smöret vispas i. Gott! Och nu kommer vi till del 2 av glassmeten. 5 äggulor och den enda deciliter med socker. Nu ska vi vispa det här ganska pösigt. Ungefär som ett par pösjeans från 1980 kan man säga. När det är gjort så blandas de 2 smeterna ihop till en färdig glassmet. Så nu ska den få ett sista litet... liten uppvärmning. Men den ska inte koka utan den ska bara upp till... Upp till 13 eller vad? 82 grader. Varför just 82? För att äggen börjar koagulera vid 85. Jaha, då är det bäst att du har koll så att gästerna inte får fryst äggröra istället för glass. När smeten nått 82 grader så silas den av och sen då? Så nu ska den här svalna lite innan vi kör in den i frysen. Men gud, vad är det där för schabrak? En liten glassmaskin. Liten? Den är ju större än ditt sovrum. Ja, där sattes den visst igång. Rena rama jetmotorn. Fasten seatbelts, prepare for landing. Vi har fått någon glass här i då. Landing complete. Jajamän. När alla glasskulor har gjort en säker landning är det dags för servering. Till efterrätt blir det smörstekt sockerkaka, serveras med hjortron och brynt smörglass.